Hej och välkommen till en ny video. Idag ska vi göra någonting jättekul. Jag ska skapa mig själv i Sims. Då får vi se hur mycket självinsikt jag faktiskt har. Och så ska vi skapa Stanley såklart. Lilla hunden. Lilla bebisen. Så vi börjar med att ta allt. Intressant hudfärg. Skulle inte säga att det är så jättelikt, men det går lätt att ändra på. Åh, men du söt! Är du sur, Stanley? Hon är bara sur för att vi börjar med mig. Men vi ska helt enkelt hitta en hudfärg först. Kolla, hon var jättegullig. Jättegullig tjej. Men Stanley, ska du komma? Ska vi se. Vi har... Nej, oj, lite för mörkt för mig. Jag är ganska blek egentligen. Nu har jag fuskat lite grann. Så kanske inte den första färgen var så galen ändå. Försöker kolla på mig själv. Jag bara, Ja. Om jag får lov att välja den hudfärgen jag har nu när jag har busat mig lite grann. Så kan hända. Oh, nej, det är min ögonfärg! Man ser inte så bra ut nu. Men det är min ögonfärg faktiskt. Så vi behöver inte ändra ögonfärgen. Men kan hända vi behöver ändra mycket av det andra. Ska vi börja med kroppen? Kroppen. Den här. Mycket bättre. Jag har lite... Jag är ganska liten tjej. Ganska små ben. Väldigt små ben. Oj, det är så svårt att veta. Jag har... Ja... Ser ganska mycket ut som... Oj, jag vet inte. Mina axlar har jag aldrig tänkt på. Ska vi se. Min... Ja, det ser typ bra. Oj, jag var stark här. Ska vi se. Lite mindre armar tror jag. Jag kan inte ta på mig äran för att vara så stark. Nu såg det nästan mer likt ut. Ja. Okej, om hon har BH på sig då kan jag göra lite sådär. Okej, inte så mycket. Sådär. Nej, oj. Varför ser de mycket större ut här framme än på, från sidan? Men det är typ så i verkligheten också, är inte det? I alla fall, det ser bra ut. Haha. Vi ska göra det efteråt. Inte än. Jo, vi får vänta lite grann. Färdig med kroppen. Gud, hon ser så liten ut på benen. Okej, jag ska försöka... jag ska försöka inte vara för självgod. Det ser bra ut. Ögonbryn. Nu har jag dock målat dem. Om vi skulle göra en no makeup look så skulle det snarare se ut så här. Eller så där. Till och med den där är för mörk. Till och med den är för mörk för att beskriva färgen på mina... Oj, puss! mina ögonbryn. Men... Nej, men jag tyckte typ om storleken på dem. Ja, vi köper det. Och hårfärg. Jag är ju en mörk tjej. Ja, jag färgade håret för ett år sedan. Och det ser man här i topparna. Och du passar. Ögonbrynen passar. Okej, före vi tar håret och grejer så måste jag ändå få facet helt. Koncentrera oss på en grej i taget så tror jag det blir bäst. Ögon. Mina ögon. De är kanske lite större. Lite mer öppna. Ska vi se. Ser man hela mina... Jag under ser man. Jag rubbar på. Man ser hela mina under. Åh nej, jag menar över. Åh nej, jag menar under. Nej, det ser bra ut. Kanske lite mindre. Kanske lite större. Munnen, pytteliten. Liten och söt mun. Ska vi se om vi hittar någon. Jag har inte så mycket av den här lilla. Så den här tjejen har ju massa sån här... Rihanna vibes. Det har ju inte jag på samma sätt. Den var söt. Den var söt liten mun. Jag har också en... Vad heter det? Preset skin som gör att läpparna ser så fina ut. Sån lite mindre. Okej. Jag tycker kanske lite mindre. Den är ganska liten och ganska smal. Och okej, min form. Okej, jag tror inte jag har så mycket cheekbone som den här tjejen. Mitt ansikte går typ neråt där nere. Och så lite uppåt där uppe. Och nu blir det verkligen bara jag som kollar. Rakt in i kameran. Men det var så otroligt behändigt att ha mig precis där i kameran. Okej då. Näsan. Den är ganska kort. Den här var typ en bra form.
Tycker jag ändå. Om vi gör den lite kortare. Och ansiktet typ lite kortare också. Kanske, kanske. Det där är helt omöjligt att se från sidan. Jag tror inte jag har så mycket neråt. Men jag tror inte jag helt... Jag tror snarare jag har lite sådär. Inte mycket, men pyttelite. Sådär, ja. Och så är jag ganska... Oj. Och så är jag ganska kort, tror jag. Varför ser det ut som jag snusar? Hallå? Ögonbrynen, de är lite... Ja, precis. Oj. De är ganska raka. Åh, oh, stackars, ser rädd ut. Jag tror det är för att jag gjorde munnen lite ledsen. Det är inte meningen att skrämma dig. Ja, det ser väl bra ut. Lite större näsa kanske. Ja, perfekt. Lite mer... Mm. Ja, de går ner lite framme. Men då ser hon lite sur ut. Är inte de lite tjocka? Lite för tjocka kanske. Oj, oj. De här passar lite bättre. Oj, oj. Åh! Vad säger man? Perfekt! Okej. Vi har hittat ett par ögonbryn. Vi har hittat en näsa, mun. Men jag har hittat ögon. Vi behöver lite huddetaljer. Här har vi några roliga grejer. För det första kan vi sätta på en någonting liknande. Oj, den här gillar jag. Den är så fin. Men nu undrar jag, kanske den här fortfarande på? Ja, precis. För den här, det enda den här gör... Pyttelite. Och jag vet att... Oh, ögonfransar har vi. Oh nej, den är på samma lager som skinnet. Kanske vi måste ta den här då. Jag tyckte om de här under ögonen på den. Fräknar. Några få om sommaren, men ingenting någon skulle lägga märke till. Men, okej. Okay. Det är ett spel, trots allt. Lite fräknar. Förtjäna lite fräknar. Blush gillar jag massa. Åh, så söt. Jag tror inte jag får min näsa bättre än det här faktiskt. Det är lite svårt, för den är som en sån... Den har liksom ingen struktur, den är bara... Där. Så jag säger mig nöjd. To be honest. Okej, okay, det där är absolut en kandidat. Jag gillar egentligen inte att ha mitt hår uppsatt. Men ibland på mina bad hair days så är jag så illa tvungen. Får mig inte att vilja klippa mitt hår kort nu. Vad gör den här här? Ingen alfa CC på mina simmar. I wish. Ja, men typ. Men jag brukar aldrig ha håret sådär. Jag tror det är en av de likaste vi har hittat i alla fall. Vad hände med de här? I don't want you in my game, baby. Okej. Jag vet att jag inte kan fläta mitt eget hår. Men jag kommer i ett undantag. Vi ska ta ett par steg bort från realismen på grund av det här fina håret. Kolla vad cool jag blev. Okej. Mitt hår, jag ser vi faktiskt ganska nöjd. Kanske vi ska lite mörkare ögonbryn, men jag har typ inte det. Men så att det matchar håret lite. Ja då. Det blir bra. Okej, lite kläder lite snabbt, för snart ska vi göra Stanley. Och hon ligger och sover i mitt knä just nu. Om jag hade en magtröja så skulle jag ha högmidjade byxor. Det händer absolut att jag har en magtröja på mig. Men då... Det är sådana här kläder jag önskar att jag hade på mig. Men det var... Vi gör så här att vi gör så här. Att vi gör... Så här. Vi ska köra... Åh! Den var söt. Den här var också härlig. Jag ser inte varför jag inte skulle ha den på mig. Men... Åh, vad svårt. Jag tror jag bara tar en sån här gullig... Jag tror jag bara tar en sån här gullig... Det var söta färger. Okej, och så till vanlig har jag bara massa kjolar och grejer. Inte sån här cool, men... om jag får bestämma själv vad jag ska på mig så är det en kjol. Så den här... Oh. Fin kjol. Sån är jag på mig så ofta jag kan. Ja, förlåt, väckte jag dig nu? Snart ska vi... Får göra dig också. Men om jag tänker en vanlig dag på jobbet så är det väl ungefär sådana här.
Perfekt. Och ett par skor. Oh. Jag har aldrig gillat joggingskor. Alltså jag har aldrig tyckt att det var fint med joggingskor liksom. Men nu har jag köpt mig ett par. Jag är väldigt stolt över dem. Väldigt fina tycker jag. Så, oj, kolla på de här. Hej! Cool tjej! Okej, jag tror vi är färdiga. Jag har alltid örhängen på mig. Inte idag, för nu har jag duschat nyss. Men annars har jag exakt samma örhängen på mig varje dag. Sådär. Jag är kreativ. Jag vill bli författare. Det är så konstig grej att säga om sig själv. Ja, jag är kreativ. Men jag får bara skryta över det lilla jag har. Okej. Jag erkänner. Jag tror vi har det. Är det någonting fler? Ja, den här. Ja, perfekt. Vi är färdig. Okej, jag tror vi är färdig egentligen. Vad gillar jag för någonting? Gud vad kul. Jag älskar blå. Jag älskar grön. Jag älskar gul. Och jag ogillar inte. Det är inte så att jag ogillar det. Men om jag måste välja en färg jag tycker mindre om så är det lila. Älskar rosa. Där. Men lila. Det var så här. Är du blå? Är du röd? Jag vet inte. Bestäm dig. Väldigt bra. Forskning och debatt. Ja, alltså forskning. Vad betyder det? Jag vet inte. Debattera kan jag göra. Om jag måste. Piano gillar vi. Skrivande gillar vi. Skådespelande. Jag gick faktiskt teaterestet på gymnasiet, men jag vill inte säga att jag var den i klassen som gillade att skådespela mest, om man säger det så. Sjunga gillar vi, för vem gillar inte att sjunga i duschen? Okej, bra. Jättebra. Lilla Stanley, vad är du? Åh, en liten hund. Vi behöver en. Och är det de olika storlekarna? Nej. Åh ja, det är bara olika klipp. Okej, om vi väljer en pudel så vill Sims sätta smart som den första egenskapen. Och jag stöttar det. För Stanley är en smart liten tjej. Men vet ni vad jag tror? Hon är inte pudelklippt. Så om vi bara tar en sån. Trycker vi här. Färdig. Väldigt bra. Okej. Vi har en vit liten hund här. Och det stämmer ju inte riktigt, Stanley. Här är du vit hund? Nej, du är ju en svart hund. Hon är faktiskt ganska lik den här hunden. Hon har en liten näsa. Och stor näsa fram. Eller håret är stort. Hon har jättelånga ögon. Oj! De blev mindre. Kan vi göra dem? Det var så länge sedan jag gjorde en hund i Sims, känner jag nu. Okej, hon har svart nos. Pälsfärger. Hon är helt svart. Åh, oh, så söt! Stanley Didi! Okej, hon är helt svart, precis som i verkligheten. Hon är så söt. Men en grej vi måste lägga till är hon har en liten hon har lite skägg, hon är en liten musketör. Så, perfekt. Det ser ut som Stanley redan. Okej, jag tycker vi ska vara väldigt, väldigt glada om det här. Hon är smart, såklart. Hon är hårig. Lämnar haga med hår. Hon hårar ingenting, eller vad säger man? Hon fäller inget. Aggressiv hon. Aldrig bråkmakare. Jo. Hon är faktiskt det. Högljudd? Nej, hon är inte det. Jag vill ha en som är typ klängig. Eller som, alltså, hon vill alltid, alltså oavsett hon, jag kan inte lämna henne utanför när jag ska gå på toaletten. Hon måste absolut bli med. Kanske vänlig då. Ja, du är så snäll, Stanley. Okej, vi har mig, coola tjejen här. Vi har en liten fin tröja, liten söt tjej med små söta örhängen. Vi har Stanley, världens snällaste lilla hund. Du, kom och kolla. Kom och kolla. Se. Ja, vad var det? Var det dig? Hon kollar. Hon bara kollar. Ja, är du färdig att kolla nu? Vi är färdiga, Stanley. Vi har skapat oss själva. Det är du och jag. Vi ska flytta in i lyxlägenhet. Mitt i staden. Vi ska gå på promenader hela dagen. Vi måste välja om du är en tjej eller kille. Du är tjej, så bra. Det är väldigt svårt för mig att säga om det är likt eller inte. Jag tror antingen är man för självgod eller för självkritisk. Jag tror jag är lite för självgod. Ibland. Men kanske vi ska ringa min lilla syster och se vad hon tycker om det. Kan vi fråga? Då måste vi skicka några bilder först.
Hallå? Hallå? Hej! Hej! Jag försökte göra en sim som liknar på mig och så en som liknar på Stanley också. Jaha. Vill du se om de är likt? Ja. Okej, jag skickar bilder. Va? Men är det likt mig? Alltså inte jätte. Vad är det som inte är likt? Typ munnen. Att jag har mindre mun egentligen. Nej, du har större väl? Tack. Att... Ja. Okej. Okay. Men jo, alltså det var ju likt, men jag vet inte hur likt man kan komma. Nej, det är det också. Jo, men alltså då var det ju likt. Då var det likt? Alltså ifall det är svårt att vara likt. Det var nej, alltså, bra men, review. Alltså det var ju likt, men ja. Jag tror inte jag hade sagt att det var du om jag såg det. Oh, ja. Nej. Men ser du min ögonfärg? Ja, jag ser att det är din ögonfärg. Och jag ser att det är dina ögonbryn. Tack. Vi tog lång tid på oss att bestämma ögonbryn, kan jag säga med en gång. Ja. Stanley var ju också lik. Stanley lik. Så bra. Ja, för den hade lite mustasch. Lite mustasch, ja. Lite mustasch. Vänta, du måste se tänderna. Undrar om det är typ tänderna. Håret som är... Som är olikt. Tänk att du har gjort tänderna lite. Tänderna var det enda som var likt. Ja. Vänta, vi ser på dig då. Men så finns inget annat hår? Och jag var håret dåligt? Ja, kanske. Jag har fått göra det fläta. Ja, jag brukar aldrig fläta. Nej, det var jätteskumt. Men du måste ju ha lockigt. Men det är ju lockigt. Nej, det är vågigt. Så det var inte likt? Jo, men då var det ändå bättre. Ja, men jag håller med. Det är typ inte likt i håret. Jo, men det var för ett likt. Alltså, man ser ju verkligen att det är du liksom. Okej. Du borde ha lite läskigare ögon. Ja, exakt. Varför har du så fint plockade ögonbryn? Ja. Varför du fräknar? Jag har förägnar. Pyttelite. Nej, det där håret var faktiskt bra. Det var superlikt. Okej, det var superlikt. Tack så mycket. Det var det jag ville höra. Ja. Okej. Men jättebra. Bra riktigt. Den där har jag aldrig sett dig i. Den där tror jag, nej. Jag köpte den igår. Nej, ja, exakt. Nej, det var jättebra. Okej, tack så mycket. Wow, I'm impressed. Ja, det borde vara det. Ja. Ska vi ta om det här? Eller ska vi ringa upp det och säga att det där är min first reaction? Men gud! Shit, man ser precis! Det är likt! Wow, vad likt! Och egenskaperna också. Vad är den där glada hunden för egenskap? Den där lilla högljudda hunden som jag sa inte var högljudd nyss. Sådär. Va? Ja, det är bra. Grymt jobbat, hör du. Tack. Jag tror du har sagt nog nu. Ja, okej, okay, förlåt. Love, love. Puss, älskar dig. Älskar dig, hejdå. Hej. Okej, okay. Vi kanske får göra om det här en dag. Och se om det blir bättre. Bättre lycka nästa gång. Tredje gången gilt, vi måste göra det två gånger till. Och då blir det bra. Håret, vi får försöka hitta några custom content hår då. Okej, okay, vi är färdig Stanley. Tack för att du kollade på den här videon med oss. Så snackas vi i nästa video. Ha det!